God morgon och välkomna ut i Skillnadens trädgård tillsammans med mig. Jag heter Sara Bäckmo och det är en härlig morgon i augusti. Och vi har ett stort regnväder som är på väg in och jag är ute i trädgården och ska göra det som jag skulle gjort igår. Men lyckades hejda mig eftersom jag kom på att nej, vi ska ju plocka blåbär och göra en video. Så att nu har jag lite bråttom här innan allting trillar av buskarna i ett skyfall. Innan vi letar oss vidare så ska jag säga en kort introduktion på engelska också till våra tittare som följer från utlandet. Hi everyone and most welcome to Skillnadens Garden. My name is Sarah and you are able to watch this video with subtitles if you activate the subtitles, and you can choose whatever language you want to see this video from my Swedish vegetable garden. Welcome. Jag sitter här nu framför ett gäng blåbärsbuskar, och det är sådana här buskar som kallas för hybridblåbär, amerikanska blåbär eller trädgårdsblåbär. Och jag har sammanlagt i min trädgård ett 40-tal blåbärsbuskar, och det är ungefär 25 som ger skörd just nu. De andra är så pass små. Och de här buskarna just är väldigt speciella för mig därför att jag har förökat upp dem själv. Det är en del av utbudet som jag har tagit från sticklingar men också frösått. Och det är så jäkla kul att sitta och kunna skörda från buskar som jag har tillverkat själv. Så här har jag tillbringat en liten tid med att plocka en del. Men vi ska röra oss bort mot de lite äldre buskarna som ger betydligt mer och har betydligt större bär. Det är ju inte alla dagar som är det liksom ultimata härliga skördevädret, och ibland får man helt enkelt haffa de tillfällen som finns och vara nöjd och glad med det. Blåbär gör faktiskt ingenting om de blir lite blöta när man skördar dem. De är lätta att ta hand om senare. De här trädgårdsblåbärna är ganska omtvistade, och nästan varje gång som jag delar någonting från mina bärbuskar i sociala medier så är det någon tråkig rackare som kommenterar och säger att jag hatar de där bären, de är inte alls lika goda som blåbär i skogen och jag föredrar att gå ut och plocka och så vidare. Och jag tycker att den här diskussionen är så tråkig och den är så onödig. Och jag verkligen uppmanar er som är nyfikna på att odla blåbär att se de här bären som ett annat bär än skogens blåbär. Så det är liksom två helt olika typer av bär. De smakar inte exakt likadana, men de bär som vi kan odla av blåbär i våra trädgårdar har ett oerhört stort värde för den som vill odla mycket av frukt och grönt och bär hemma. Och under tiden som jag skördar nu så hoppas jag att jag ska kunna sätta ord lite grann på det och få fler att vilja odla den här fantastiska grödan i sin trädgård. Innan jag sätter igång och börjar plocka så vill jag visa det som jag har plockat från en liten buske av de som jag har förökat upp själv där borta. För det är också en vanlig fråga när det gäller blåbär. Hur mycket ger en buske? Vad ska man sikta på? Och skördeperioden generellt för blåbär, den är väldigt lång. Det är nu från juli och fram till frost för de senaste sorterna. Så det är en skördeperiod på många, många månader. Och då skördar man successivt någonting, kanske varannan dag då, från varje planta. Och det varierar såklart hur mycket det blir beroende på storleken på plantan och tillgången på bär. I det här lite måttet nu så har jag skörd från en av de mindre buskarna idag. Och detta är vad jag skördar idag. I förrgår skördade jag lika mycket och jag kommer skörda lika mycket under kommande kanske 6 veckorna. Och här har jag 8 deciliter blåbär. Fantastisk skörd. Så bär det med er. Man måste bulla upp med många byttor. I den här raden som vetter mot kohagen
har jag, om det är 15 eller 17 buskar. Och de är äldre. Första buskarna planterade jag 2012. Så de är 12 år gamla ungefär. Och sen så har jag fyllt på lite grann efterhand såklart. Och de står i trädgårdens soligaste del kan man säga. Solen går ju upp här bakom mig när det är en solig dag. Och sen badar den här delen av trädgården i solljus fram till klockan 5 kanske. Och är det något man ska tänka på med blåbär så är det just att de verkligen gillar ljus. Och jag har satt mina blåbär i en lång rad här och använder det som en häckväxt. Alternativt som en avdelare i trädgården. Och det är ju för att jag vill ha många buskar. Och jag räknade häromdagen som sagt och fick det till ett 40-tal buskar totalt som jag har. Och ungefär 25 av dem ger skörd. Jag har 3 buskar som växer i ett tunnelväxthus. Och där är alltid första skörd lagom till midsommar. Så kring midsommar kan jag skörda blåbär tillsammans med alla jordgubbar. Och eftersom jag har varit duktig med blåbärna och valt många sorter som växer tillsammans så har jag en lång skördeperiod. Därför att blåbär är precis som tomater eller äpplen eller alla grödor. Att olika sorter har olika egenskaper och presterar på olika sätt. Så det finns blåbärssorter som ger skörd tidigt. Och så de sorterna som ger skörd sent. Jag har ju faktiskt aldrig gjort en rejäl video om blåbär. Så nu ska jag ta tillfället här fast det regnar. Och säga alla klokheter som jag har lust med. Om den här fantastiska busken. När jag skördar så brukar jag göra så att jag tar en sida i den här raddan först. Och sen går jag över till nästa sida. Och är väldigt konsekvent. Det är ett värdefullt bär så jag skördar varenda moget blåbär. Och sen går jag vidare till nästa buske. Och det här upprepar jag varannan dag. Nästan slaviskt. Det var nog bara igår hittills under sommaren som jag missade eftersom jag kom på att vi skulle göra den här videon om blåbär. Jag gjorde ju en video för några veckor sedan som handlade om, kolla den här, ni måste nästan komma nära och se. Wow! Det här är faktiskt första året som jag tänker att jag skulle behöva ha någon slags växtstöd till blåbärna. Jag ska försöka fixa det inför nästa säsong. Jo, men jag gjorde en video för några veckor sedan som handlade om körsbär. Och i den videon tryckte jag lite grann på vikten av att ha grödor som går att skörda på ett smart sätt. Alltså det är inte bara det att de ska växa och prestera bra i landet utan rent hanteringsmässigt för skörden så måste bären eller grödorna funka. Och en del av bär och frukt är ju sådana där allting blir pangmoget på en och samma gång. Ta vinbär till exempel. Röda vinbär är ju ofta så. När de blir mogna så blir allt moget exakt samtidigt. Och då måste man skörda. Och skördar man inte vid exakt rätt tidpunkt så är allting övermoget och jäst och svårt att använda. Och så är det också i skogen när man plockar blåbär. Kort intensiv tid, plocka järnet. Och sen är det kört. Men som du ser här så är det ju
alltså blåbär som man odlar i trädgården är helt annorlunda. De mognar, börjar bli färdiga. Olika buskar, färdiga vid olika tidpunkter. Och sen är det liksom 1-2 blåbär från varje liten klase som är färdiga ena dagen. Skördar man dem. Och sen går man tillbaka 2 dagar senare så är det nya bär. Och som då blir mogna under en lång period. Och det finns siffror på ungefär hur mycket generellt en sån här blåbärsbuske ger. Då är det uppåt 10 liter kan en sån här buske ge i bär. Det är, jag håller på att säga tack och lov, inte varje sommar som det blir så mycket. Det hänger ju lite grann på pollinering och så. Och temperaturerna inte minst. Vilken typ av sommar det har varit. Men den här sommaren kommer bli pangbra. Titta storleken. Det som avgör storleken på blåbär är ju såklart sorten som man odlar, sortnamnet på busken. Men det är också så att om man odlar flera sorter tillsammans så blir bären ofta större och de blir fler på busken. Alltså de korspollinerar varandra och det gör då att skörden på olika sätt blir större. Så det är en sak att tänka på när man väljer plantor till sin trädgård. Och nu på sommaren så är det ju många plantskolor och liknande som har lite rea på växter så småningom. Då kan man passa på att köpa blåbär. Och det är en fin tid att sätta på sensommaren och hösten eftersom det är lite fuktigare i jorden då så man behöver inte hålla på och vattna lika mycket som man måste om man sätter nu på sommaren då. Och jag tänkte jag ville nämna någonting om det här med plantering. För jag ser att det är många som går bet på det och kanske gör ett av de större nybörjarmisstagen när det gäller blåbär. Och det gjorde jag också när jag satte min första buske 2012. Då köpte jag en buske och sen så läste jag på lite grann och tänkte att jag sätter den i köksträdgården. Så jag hade den i mittenkvarteret, hade bara en buske. Och satte den rakt i min trädgårdsjord. Och där stod den och stampade i några år. Medan de andra buskarna som sattes senare på en annan plats och i annan typ av jord växte i kapp och började ge skörd på ett helt annat sätt. Och det jag gjorde fel det var att jag satte blåbärsbusken i vanlig jord. Blåbär är en surjordsväxt. Och det betyder att den trivs bäst när den växer i en sur mylla. Tänk dig hur det ser ut i skogen där under det granar och tallar. När det är mycket barr på marken och sådär. Och det uppnår man i sin trädgård genom att helt enkelt plantera blåbär i torv. Eller i det som kallas för rhododendronjord. Som då är surare än vanlig trädgårdsjord. Och det här är också en av de sakerna som folk brukar i allmänhet kritisera när det gäller blåbär. Och tycker att man ska köpa andra typer av bärbuskar alternativt plocka blåbär i skogen för att man förbrukar torv helt enkelt vid odlingen. Om man är en person som känner att man absolut inte vill belasta systemet med att köpa en kasse torv så kan man helt enkelt krafsa ihop lite mylla i skogen där det växer blåbär. Fråga markägaren om man får lov att ta med sig en kasse och så planterar man sina blåbär i det. Det funkar alldeles utmärkt. Det som jag har gjort i min odling, nu syns det inte så tydligt eftersom det är lite igenvuxet, men det är att jag efter planteringen, alltså jag har grävt en grop, fyllt på med torv, planterat mina blåbär, vattnat ordentligt. Sen har jag lagt en markduk över och invid plantorna och därefter har det varit träflis ovanpå. Och det här materialet ger också då en lite surare miljö med träfliset och passar jättefint runt omkring blåbärna.
Det är nästan idag så jag känner mig så här lite stressad när jag skördar. Annars så brukar det vara en höjdpunkt på dagen att sitta här och chilla lite och plocka blåbär. Det brukar ta ungefär 1 timme att plocka av buskarna. Men nu eftersom jag lät det gå en dag till så har det ju blivit jättemycket att skörda. Och då har jag också ändå 4 barn som äter hyfsat mycket direkt från buskarna. Jag vet att ni undrar över vad jag gör med skörden. Och blåbär är igen alltså många kvaliteter liksom hanteringsmässigt och också i liksom livet som odlare. Och förutom det här att man kan skörda pö om pö under en väldigt lång tid istället för att det blir liksom intensivt att man måste ligga här ute och kräla omkring i 2 veckor konstant och inte hinner göra någonting annat och måste tacka nej till alla tillfällen och åka till stranden och bada för nej, jag måste skörda. Så det är liksom den långa skördeperioden, den är ljuvlig. Och blåbär har en jättefin egenskap jämfört med till exempel skogens blåbär och också lingon, vinbär och såna här grejer. Och det är att bären har ett hyfsat tjockt liksom yttre skal och ett ganska kompakt kött inuti. Jag ska skörda ett riktigt stort bär så ska ni få se vad jag pratar om. Här ser ni lite skillnaden i storlek. Och vissa bär kan bli ännu större än så här. De här blåbärna som man odlar då, de är fasta. De innehåller jättemycket vätska. Det märker man inte minst när man kokar sylt på dem eller marmelad eller torkar dem och så. Innehåller mycket vätska men hela bäret är ganska liksom kompakt. Man kan klämma ganska mycket på det utan att det går sönder. Och det där gör att när jag har skördat mina blåbär, jag lägger dem i en bunke, då krossas liksom inte de bären som är längst ner. Då kan jag ha dem i kylskåpet under en ganska lång tid så att alla i familjen kan gå och hämta där, rakt från liksom byttan, utan att de bären längst ner blir alldeles saggiga och börjar mögla och så, eller jäsa. Så det är en jättebra egenskap. Och det förenklar liksom hållbarheten för bär, blir väldigt lång. När jag skördar, jag ställer in dem i kylskåpet för vidare hantering eller att äta direkt. Och det är kanonbra och förenklar väldigt mycket i vardagslivet. Det där gör också att när jag har skördat mina bär och till exempel fryser en del av skörden, så kan jag sen med lätthet plocka fram de frysta bären och de är i princip som nyskördade för att de har hållit formen väldigt fint. Och det är ytterligare en sak som gör liksom att blåbär är den här odlade formen är en väldigt lätt typ av bär att ha i sin odling. För att den är lätthanterad. Och det är så, ibland tycker jag att när vi pratar om liksom självförsörjning och att odla allting som vi vill ha, både frukt och grönt och så, att man glömmer bort den aspekten. Vi lever idag inte på 40-talet där kvinnor är hemma och sköter hushållet i den utsträckningen som det var när min gammelfarmor Sara levde till exempel och skötte hushållet, utan vi måste få in saker och ting i vardagen på ett annat sätt. Och det kan vi göra genom att välja kloka saker att odla, och blåbär är en av de grödorna. Så för 1000 gubbar, satsa på trädgårdsblåbär. Oj, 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 så fint. Tillbaka till efterskörden. Vad gör man när man har plockat hejdlöst mycket blåbär? I första hand så ser jag till att ha en bytta med bär i kylskåpet. För det ser jag att om det står nyplockade bär så äter vi mer. Framförallt barnen. Och det är ju jättetacksamt. De använder det i filmjölk, i gröt, i kakor, i smoothies, alltså bara gå och hämta en näve blåbär är ju jättelyxigt. Så att vi äter en hel del färskt. Sen
är det så att när man har så mycket av en gröda, även om det är en väldigt lyxig gröda, så kommer man till en punkt där man rätt som det börjar tröttna lite grann. Särskilt om det är ett bra år som i år och vi skördar så kopiösa mängder. Och det betyder att vi måste bunkra. Och jag fryser en hel del blåbär. Och då lägger jag dem bara faktiskt i en påse. Och sen langar in den påsen i frysen. Och när man tar fram sina frysta blåbär sen så är det väldigt lätt att bara dunka den här påsen i köksbänken. Så separeras alla blåbär och de är då liksom styckfrysta så att man kan ta fram precis så många som man behöver. Ofta så har jag blåbär som en ingrediens i liksom pannkakssylt senare på hösten och vintern. Och då tar jag bara fram de bär som jag önskar och sen mosar eller äter bara som de är. Så vi äter dem färska, vi fryser dem och sen har jag ett sätt till som jag tar hand om blåbär. Och det är att jag torkar en hel del. Hur gör man det? För att torka blåbär så måste man nästan ha, säkra mig lite genom att säga nästan, men min erfarenhet är att man måste ha en torkapparat. En apparat, en sån som kallas för bär- eller frukttork eller mattork. Och anledningen till det är just det här att bären har ett ganska tjockt skal. Och det tar väldigt lång tid för blåbär att torka. Och om de ligger bara liksom i rumstemperatur så är det risk att de istället möglar eller blir dåliga på annat sätt. För att det tar så himla lång tid då. Och vi har inte riktigt det torra, varma klimatet under den tiden som det tar för bären att torka. Och då förenklar man det genom att stoppa in dem i en frukt- eller bärtork istället. Och vad kan det ta där då? Nästan 2-3 dygn kanske för bäret att bli helt knastertorrt. Å andra sidan så kan man då lagra sina blåbär torkade under väldigt lång tid. Och hur använder man torkade blåbär? Alltså det är ju som ett godis. Och bara ta en näve blåbär och snaska på eller använda i müsli eller bakverk eller i gröt, bröd. Väldigt, väldigt trevligt. Under säsongen så kanske jag hinner säga 8 gånger att det här är mitt favoritbär. Jag har så många. Men just nu är det alla gånger blåbär. Så många fina kvaliteter. Orkar ni med? Ännu mer blåbärsinformation. Men jag tänkte jag skulle säga någonting om priset. För att blåbärsbuskar de kostar ju lite grann i inköp, precis som alla bärbuskar. Jag nämnde ju att jag har förökat en del buskar själv. Och det har jag gjort både med sticklingar och med frösådd. Och om du tittar i länkarna i beskrivningen till den här videon så hittar du mer information om det. Min sammanfattning där är väl att det är inte riktigt lönt att göra det där jobbet om det inte är så att man har plats för extremt många buskar. Det tar lång tid att föröka själv och det är väldigt svårt och svinnet är väldigt, väldigt stort eftersom blåbär det är svårt att föröka. Inte alls så lätt som vinbär och många andra buskar och så. Dock väldigt trevligt när man lyckas. En planta kanske kostar någonstans mellan 250, 350, 400 kronor på de mer exklusiva sorterna. Kilopriset på den här typen av blåbär är ju väldigt högt. Så att på 1-2 säsonger så har man tjänat in det. Så jag tycker att om man vill ha
låt säga 10-tal plantor i sin trädgård, så kan det faktiskt vara värt den investeringen att köpa de plantorna från början. När man köper en större växt så får man ju också skörd mycket snabbare. En växt som man fröförökar, alternativt förökar med sticklingar, tar ju kanske 4 år på sig eller något sånt där innan det blir någon skörd som gör någon större nytta. Så det är någonting att tänka på. Hur sköter man en blåbärsplanta då när den väl står i backen? När man väl har gjort planteringen så är det ganska lite att tänka på med blåbär. De sköter sig själva. Om det är en torr sommar så kan man behöva vattna. Det här årets framgång tror jag mycket har att göra med att det har regnat så himla fint. Blåbärna behöver ganska mycket fukt, framförallt när de precis har blommat och håller på att sätta de här små bären. Och om det blir väldigt torrt i jorden då så är risken stor att det blir sämre skörd. Så lite extra vatten. Jag har faktiskt en bevattningsslang som ligger i alla fall i början av odlingen som kan hjälpa till om det skulle bli en väldigt, väldigt torr sommar. Så lite vatten är bra. Man kan gödsla sina blåbär. Kan man använda sån här gödsel som kallas för rhododendrongödsel och så. Jag har inte gödslat de här buskarna någonting alls. Så på 12 år så har de bara vuxit och presterat kanonbra. Så det här är inte en växt som behöver jättemycket gödsel. Jag fick tips från en följare om att gödsla blåbär med kissvatten, guldvatten, urin. Eftersom det också ger en surare gödning. Och det har jag provat i mitt växthus. Jag tror att det funkar bra. Men i övrigt så är det väldigt lätt att sköta de här blåbärna. Man behöver heller inte hålla på och jobba jättemycket med att beskära plantorna. Det är först när man kommer upp och de har blivit kanske 10 år eller så. De växer ju långsamt liksom, generellt. Men efter 10 år så brukar man se att en del grenar som du ser på den här busken här. De är liksom väldigt kala ner till. De har inte så mycket sidogrenar. De är långa, de är väldigt liksom förvedade och ser lite knöliga ut. Och när buskarna sedan har blivit då lite äldre så brukar jag nu nästan varje år så tar jag bort 2, kanske 3 av de här liksom äldsta förvedade grenarna. Och när jag gör det så bryter nytt fram som kommer att ge skörd senare. Och då är det de här gröna, mer örtartade som är liksom årets tillväxt. Så de här kommer ge jättefin skörd kommande år nu. Och då klipper man ner grenarna nere vid liksom plantans bas. Man kan till och med, om plantan ser superskruttig ut. Alltså titta den här kvisten. Det är så mycket bär. De här gröna, de är så små. Och sen på nolltid så ser det bara pang! Så blir de mycket, mycket, mycket större. Och jag skulle säga det. Att om man tycker att blåbärsplantan är liksom extremt risig så kan man faktiskt man kan klippa ner den också. Och då bryter det jättefint ner till. Men då missar man ju skörden. För det tar lite tid för plantan att växa till sig. Och det där är ju ett bra tips när det gäller alla buskar och sådär som man vill föryngra. Att man föryngrar dem under kanske 3 års tid. Att klippa bort 1/3 ena året och så klipper man bort 1/3 nästa år och nästa år. Och med tiden så blir plantan mer buskig och fin. En vanlig fråga om blåbär. Det kan vara den video som jag gjort med sämst ögonkontakt, eller hur? Jag bara står och glor på mina blåbär. Som du ser, jag har ju många plantor då i min trädgård. Och som jag sa så blir pollineringen bättre, skörden blir bättre
om man har flera plantor. Och om man har en mycket mindre trädgård än vad jag har och vill odla blåbär, så ska man absolut satsa på minst 2 sorter, så att man liksom inte bara kör på en sort, utan satsa på 2 plantor och att det är olika sorter. Det spelar inte så stor roll vilka sorterna är. De allra flesta blåbär, de blommar ungefär samtidigt, men sen har de då bär som utvecklas alltså långsamt eller snabbare. Så att det hänger mer på liksom bärens utveckling, men de blommar ungefär lika i tid och kan då pollinera varandra. Så minst 2 sorter tycker jag att man ska satsa på. Fler sorter, ännu bättre. Det är också så, vissa år så presterar vissa sorter kanonbra, andra sorter lite sämre. Någon buske kanske börjar bli lite trött. Då är det någon annan som rycker in istället. Jag hinner inte plocka allt innan frukost. Tusan också, jag får gå ut sen igen. Men så här blir det då om jag inte skördar varannan dag. Bättre att göra lite i taget istället för de här långpassen. Men vad har jag? Det är ju i alla fall 3 liter och då kanske jag har plockat 40% av alla buskar än. Så det blir mycket goda blåbär att äta framöver. En kort sammanfattning. Det viktigaste att säga är ändå odla blåbär. Det är så värdefull gröda, trädgårdsblåbär, hybridblåbär, amerikanska blåbär, whatever. Se det som ett annat bär än skogens blåbär som har andra egenskaper, andra värden som är nyttiga och bra hemma. Blåbär är lätt att odla, men du behöver följa några riktlinjer. 1. Blåbär ska planteras i torv, alternativt rhododendronjord eller mylla från skogen där blåbär trivs. En sur mylla går inte att plantera och få plantor som trivs under lång tid i trädgårdsjord. De växer inte, de producerar inte bär och de vissnar ner och trivs helt enkelt inte bra. Trivs på solig plats, glöm inte bort att vattna. Och det är egentligen det enda du behöver tänka på. Sen är det bara att skörda när bären kommer. Det tar flera år för en bärbuske att etablera sig. Så att om du har satt en blåbär förra året och börjar bli stressad för att den inte har gett några bär nu, så bara chilla. Det kanske tar 4 till 5 år innan den busken har kommit upp i storlek och blivit så hemtam på platsen så att den har lust att ge dig några bär. Smaken. Vad smakar ett odlat blåbär? Smaken är ofta sötare än skogens blåbär. Och det är någonting som många liksom anger som ett skäl till att skogens blåbär skulle vara godare. Det finns ett jättebra knep till det. Och det är att vi är ju ganska vana vid att skörda bär som är alltså mogna, fullmogna. De här bären kan skördas när de är lite inte omogna, men innan de har blivit liksom fullt mogna eller övermogna. Och då har de precis lite av den här syrligheten som skogens blåbär har. Så om man inte tycker att den här liksom lite väldigt söta smaken är det bästa, så ta och skörda bären lite tidigare och försök hitta det där stadiet som passar dig. Alltså de är så härliga och så uppskattade. Tack för att ni har tittat på den här jättelånga videon. Ge er ut nu och odla blåbär. Så får vi komma tillbaka hit till odlingen om ett tag och se hur den utvecklas. Och kanske också göra en egen video där jag fortsätter att beskära blåbärna till er som vill ha specialtips om det. Tack för idag!